Åh, åska! Vad mysigt! Vad ser jag ut som? Som en ko! Jag är ett ishockeyproffs! Jag är en pirat! Vad roligt det är att låtsas vara någon annan! Jag vill göra en riktig musikal! Mamma Mu har dumt nog slarvat bort lillebrors gammelnalle. Vi letar efter en höna. Häll på bara. Jag har en nalle att hitta. Ursäk! Be